Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Camilla. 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 Ja. Wow, ser ni körsbärsblommor i Kungsträdgården? Och vi är två femtedelar av gruppen Ung och Bortskämt. Vi är 90s babies. Därför har vi gjort en låt som hedrar kanske Sveriges starkaste kvinna någonsin. Jag tänkte så här att... Camilla. Vad har jag förlorat? Absolut ingenting. Och hur jag känns det nu då? Var ett bra beslut? Ja, det var det bästa beslut jag någonsin har gjort. Ja, men då så. Fan, det vill vi höra. Då överlever man allt. Så. På vilket sätt har det varit det bästa beslutet för dig, skulle du vilja säga? Det har varit så här, jag har varit så här extremt isolerad och bara lägga hemma i sängen och kolla på Days of Our Lives typ. Så först, jag är otroligt socialt. Det är så här social love bombing. Så att det var bara det. Men skräcken då? Sen också, det är faktiskt extremt kul att dansa. Mm. Det vill jag slå ett litet slag för, det låter skittöntigt. Men det är kul att dansa. Det är väldigt mycket rutiner, va? Det är träning 6 timmar om dagen, ja, varje dag. 2 gånger om dagen, varje dag. Är det skönt att få den jävla piskan? Vet du hur ont jag har? Nej, jag har ingen aning. Ni kör ju också lite träningsprogram, har jag förstått. Ja. Men ni har ju någon dag ledigt, har jag förstått också. Ja, ja, visst. Det har inte jag. Nej, vi har inga. Nej, tränar varje dag. Varenda dag har jag tränat nu nästan 5 veckor. Oj, oj, oj. Precis varje dag. Ingen återhämtning. Nej, absolut ingen återhämtning, vilket gör att jag typ har ont exakt överallt. Just när jag trodde så här att nu finns det ingen mer sans av ont. Alltså jag hade ont i tummarna, tror jag. Men har... då snubblar jag till på dansgolvet och biter mig tungan. Ja. Jag läste någonting om att du har problem med knäna. Ja, det också, ja. Överallt. Det kanske inte är bara knäna. Så här, jag är så här väldigt otränad då. Ja. Om man då tränar så här mycket som vi gör nu, så får man ju liksom typ vatten i knäna. Gud, jag känner som en så här riktig kalasmedelålderskärring här. Men det får man faktiskt, vet du. Vad gör man åt det? Ingenting? Det får bara... Typ ta det lugnt, vilket jag inte gör. Och det går ju inte. Jag tänker absolut inte göra. Jag tänker köra ännu hårdare bara för det. Nej, men man, så här, jag köpte så här fantastiska sportknäskydd igår. Men på sån här medical butik. Så det kändes otroligt. Sen som maratonlöpare har typ. Ja, exakt. Sån här med knäskålsöppning och alltihopa. För att knäskålen ena höll på att hoppa i led också. Oj. Helvete. Kämpa på hår. Gammtanten börjar ramla ihop. Ja, den rasade. Live i kanal 5 och på radion.